God morgon! Nu är vi äntligen ute på vårt första isbeterpass tillsammans. Jajamän. Och vi har spönat ut en stund. Det börjar ljusna nu. Vi har två fiskar var upp. Jajamän. Så att ja, hoppas vi på fler fäll. Jajamän. Och vi har väldigt få mört. Vi har 8 spön var ute. Och vi har kanske 13 mört i hinken. Som är, ja, vi kommer få kanske dela upp dem till och med och köra halva mörtar på krokarna. Det vet vi inte. Men för dagens tävling så gäller det att få så många gäddor på sina egna spön som möjligt. Så att gå ner i kommentarsfältet, skriv hashtag Linus eller hashtag Fredrik. Beroende på vem du tror kommer dra mest gädda idag. Men ja. Må bästa man vinna eller? Jajamän. Ja, okej då. Ja, let's fish! Gädda nummer 3 för mig. 3-2 till Linkan. Släpp tillbaka den, den var liten än. Spöt är från Abel Garcia. Hade redan lite fisk på den nu. Sjukt skönt. Drog en 97a på det igår faktiskt. Spöhållarna från Orsa Fiskecenter. Också grymt bra. De ska vi kolla lite närmare på senare också. Så att, amen, vi väntar ju på ett tillfälle. Håll på mina grejer. Nu ska vi se. Oh, det här började inte se mothugg. Ja, det var gräs. Där då, min tredje fisk för idag. Riktigt kul, får springa på lite fäll. Här är regnet och det blöta isen. Snorhalt. Tack för fighten, ska vi simma hem. Nu är den borta. Ja, där fick jag revanschen. Det var den som släppte innan där, tappade mörten. Nu fick jag både mört tillbaka och en fin gädda. Släpper vi tillbaka. Jajamän. 4-4. 4-4. Jag har en liten hemlighet. Jag har gjort någonting speciellt med mina mörtar. Så har du inte gått ner och röstat än, så gör det nu. Så ska jag avslöja i slutet av den här filmen vad jag gör med mörtarna. För det är, nu har jag 6 fäll. Jag har missat 2 fiskar. 4 upp. Men vänta till slutet av filmen ska ni få se vad jag har för hemlighet på mörtarna. Får ni inte avslöja till Linus. För då kommer ju han vinna nästa tävling. Nu kör vi. Let's fish. Va? Åh jäklar, igen. Nej men. Jag tyckte det så konstigt färdigt. Fet så in i helvete var den där. Här i ligger mörten. Man ser att den här har fått sig en måltid här nu. Men den ska få simma hem. En 4. Tänkte bara gå igenom vad vi har med oss. Alltid när vi smetar. Vi har en Ikea-påse med dels en tång här i. Vi kallar det här fällpåse, så när vi fäller så ska påsen med. Här har vi en vattentät väska med våg, mätband,
avbitare och allt som behövs. Så att en fällpåse kan vi starkt rekommendera att ta med sig ut på isen. Där man har allt man behöver. Så det är bara att ta påsen när det fäller. Och jag tycker att det är otroligt smidigt när jag brukar fiska själv på isen. Då är det extra smidigt att ha en sån här. Så man lätt får med sig allt till hålet när det är hugget. Så att det tycker jag att ni ska spana in. Jag kan skriva i beskrivningen också vad vi har i våra fällpåse. Mer exakt. Men nu vill vi ha fisk. Han är där. Det går lina. Han släppte. Kom upp den lossna. Nej jävlar, han kommer igen. Ett kör. Sådär då. Min femte fisk och fisk nummer 10 för dagen. Så alltså 5-5. Så jag får simma hem. Och sätter stoppan där. Och där fittan. Oj, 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 oj. Förbannad. Nu följer han bara med. Oj, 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 oj. Så då. Dryga 70 cm gädda. Riktigt kul. Känner man att man är otränad när konditionen kommer i kapp när man får springa på fäll. Men den ska få simma hem igen. Den här vevan är ju mongo. Ser du? Jag ser det, den går baklänges. Ja. Där då. 7-7 då. Vi har fått äran att testa de här spöhållarna från Orsa Fiskecenter. De är gjorda i aluminium. Riktigt schyssta, står stadigt på isen. Och håller spöet riktigt stadigt. Det jag tycker är bra med den här är att den har ju faktiskt en vipphållare. Den har två vipphållare. Ena där du bara sätter ner vippan. Den står som vanligt. Du fäller fram den till spöt. Och när den fäller så står den kvar. Den har också den här varianten. Med hål här bak. Så när väl vippan fäller. Då vaggar den ännu mer. Och sakta åker neråt. Och det här ljudet det missar man inte. När bjällran verkligen slår hela vägen ner. Riktigt stadiga och riktigt bra. Så de tackar vi för att vi får testa. Och de funkar klockrent. Så spana in dem. Vi lägger en länk i beskrivningen. Så har ni chans att köpa hem er några stycken i också. Nu är det filén igen. Där borta där vi var precis. Hög igen. Vad är det som händer? Kan det passera så mycket gädda på ett och samma ställe? Det går lina på samma filé. Oj, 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 oj. Men alltså, oj, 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 oj. Jag vet inte, han drar ut lina. Han är bestämd i alla fall.
Du får inte ha spö här snart. Asså. Det är fan fusk alltså. Fuskhål. Snyggt. Tack. Det går ingen lina. Där är han. En liten öppnare. Nionde fisken. Timmarna börjar rinna ut. Det är inte lång tid kvar tills vi måste börja plocka upp grejerna. Men ja, nu leder jag. Men Linus, han brukar kunna leverera i slutet. Jag har bara mörkfiléer. Tidigare när vi har fiskat från isen, då har Linus levererat. Sista timmen, då brukar smälla på fem fällor eller något i sluttampen. Till och med när vi plockar upp grejer, då brukar det smälla. Och det är slut för idag. Och vi har en vinnare. Grattis. Tack. Vad har jobbat? 9 fisk upp. Och jag har 7. Ja. Det trodde jag inte, men jag har väl missat ungefär lika mycket. Ja, du har det faktiskt. Tappat mört och slarvat. Jag har bara missat 2 tror jag. Ja. Men du har haft betydligt, du har haft dubbelt så mycket fäll som jag har haft. Jag tror det. Men roligt. Ja. Aktivitet, första passet tillsammans på isen. Så sjukt roligt faktiskt. Riktigt kul. Riktigt. Bra jobbat, så grattis som sagt. Tack. Och jag skulle ju avslöja vad jag hade för hemlighet på mörtarna. Och varför det hugger så mycket på mig och inte på Linus. Jag vill höra. Jo. Jag har gett mina mörtar lite extra kärlek. Man är rädd om fisken, man tar hand om det man får upp och det man lägger i. Det var tipset. Vad ja, fan, jävla fusktips eller? Ja, så att, ta efter det nu så lär ni på en jäkla massa fisk framöver. Men jag pussar ju min mört varje gång jag släpper i den. Innan. Nej, det gör inte jag. Det gäller att klappa på dem och vara lite snäll. Ja. Men har du gillat det du får titta på, tumma gärna upp klippet för det uppskattar vi att se. Börja prenumerera på vår YouTube-kanal om du inte gör det redan. Ses vi nästa avsnitt. Skitfiske på er.